Tja på er. Ja, goda nyheter. Jag har fått ett paket. Jag har fått, jag har betalt. Men. En helt sprillans, brojlans ny cylinder. Till julasågen. Eller jag har inte sagt, det behöver inte vara på julasågen, utan det är meksågen, utan det är med till den andra. Och nytt sånt. Och ett packningssats. Och det här, den här cylindern. Den är 52 kubik. Och original i den här röjsågaren som jag håller på med, det är 45. Det finns inte jättemycket att göra. Jag kommer köra den här ganska stock original. Enda är att jag ska putsa lite i insuget, för det finns lite här. Så. Finns lite insuget och bara putsa lite. Bara för att det ska bli lite snyggt in. Ingenting allvarligt. Så att det kommer att bli lite mek med det. Och genom att det blir då en större kubik, så kommer jag få bygga en ny förgas, eller en ny ljuddämpare. Så jag kommer ta ljuddämparen från den andra sågen och så bygga upp den då. Till med ett grövre utblås. Istället för 16 så kanske går upp till 19-20 invändigt diameter. Alltså inte utvändigt, utan invändigt diameter på röret. Och tripplar ihop det. Den sågen som ligger där. Där ja. Det är den med dämparen där. Jag har inte gjort något mer med den dämparen. Men jag har inte hunnit. Men det som kommer att ska göras på den där. Det är att. Vi ska justera sågen. Och sen ska vi ta. Jag har provkört lite grann. Här är ju någon. Väl torr grankubbe. Och det funkar bra. Men. Jag har lite att justera. Jag ska justera ner längden på pipan lite. För jag har stött på lite avgasproblem. Och sen är det så här, desto längre pipa du har, desto mer extremt gott bottenvarv får du, eller bottendrag i sågen, alltså kraften. Men har du för lång, då blir det varvet istället som blir sjukt. Så att det är en avvägning mellan hur lång han ska vara eller hur kort han ska vara. Och jag kommer nog få ta med någon. Jag kommer prova med någon centimeter först. Och sen så lite till och sen lite till. Och så jag får den dit jag vill ha. Och det är en sak jag måste göra i skogen när jag provkör. Men ni får vara med på det och naturligtvis. Och sen så sagt den här andra då. Med den 52 kubiken. Det ska bli väldigt intressant att testa det. Det som kan vara med den här, det är att cylinderfoten här är lite för bred. Så att den kanske får slipa ur vevhuset lite för att få ner den. Kan vara en sån sak. Det är ju inte hela världen. En kan få slip lite på cylinderfoten också. Det går med. Men framförallt så tar vi ju då på vevhuset. Så det blir lite meckel och skruva och lite så. Vi kommer att komma. Nu har jag lava. Och jag lavar er också. Vi kommer att komma till huskorna 555. Vi kommer att modifiera den ljuddämparen med.
Det är så att både ljuddämpare på Stihl och på Husqvarna, de är också lite för täta egentligen. Men det är ju ett fel. Det är ett fel som är inbyggt i de där sågarna. På grund av att tillverkarna måste lyda på de här miljökraven. Och det är väl bra på sitt sätt. Men jag har blivit lite sådär att jag inte är jättenöjd. Och det kommer bli en del röjning för min del framtiden. Så att det kan vara gott om det funkar riktigt bra. Sen, sista grejen med 52 kubiks grejen där. Det är att det blir då 52 kubik med moddad ljuddämpare. Det som är kul är att Husqvarna 555, den är på 53,3 kubik. Så det är alltså 1,3 kubik mindre i jula meksågen. Så det ska bli väldigt kul att se hur mycket man kan modda och få det att fungera. Visst, naturligtvis det är lite kvalitetsskillnad mellan Husqvarna och de här mekerna. Ja. Vi får se. Men tills nästa gång får ni ha ett bra. Puss och kram. Ciao.